Några som låter som de har gjort i 4 decennier, det är radarparet Mats och Morgan som är på plats här i Nyhetsmorgon idag. De träffades ju av en slump utanför Umeå för 40 år sedan, nästan precis. Ja, och alla som gillar Frank Zappa har nog hört den här historien och hört dem. Och det är så bra. Och välkomna! Varmt och vi ska välkomna. Säga direkt, Morgan, att Mats hör väldigt illa. Mats är också född blind, så han ser ingenting. Och hörseln är så pass dålig idag så att vi, när vi vill prata med Mats så kommer vi göra genom dig. Precis. Så tittarna vet också varför det är lite, lite olika varje dag. Så här. Ja. Och idag är det lite bullrigt så, där, så att vi kan börja så här så får vi se vad som händer. Kan inte du berätta om ert första möte och att det blev just ni som skapade den här duon? Ja, jag fick ett samtal, det här var 1981. Någon dam ringde till mig och frågade om jag kunde komma ut och spela med den här pianisten som heter Mats Öberg som var 10 år. Och hon kände på något sätt till vad jag gjorde också, att jag var i liknande ålder. Jag var 14 då och tänkte att de där borde ju passa, tyckte hon. Så att jag åkte dit på samma dag som konserten var tänkt skulle ske och träffade Mats 2-3 timmar innan, och så var det några andra som skulle spela. Vi skulle bara spela 3-4 låtar tror jag, men vi träffades innan och skakade och sa hej, Morgan här, och vi hade ju inga låtar så det fick ju bli covers då. Mm. Så att vi försökte komma på en reportage där på plats som vi sen då skulle spela 2 timmar senare. Vad blev det då? Ja, Mats frågade mig så här, tjena, ja, har du hört Beatles? Och jag sa, ja, Help tror jag skulle kunna spela liksom. Och jag har hört Stevie Wonder, frågade Mats. Och, ja, jag tror jag vet en låt som heter Master Blaster. Kan du den? Så, och då, ja, jag kan den såklart. Jag kunde, han kan liksom, allt. Ja, kan allt. Och sen var det, har du hört Frank Zappa? Och då var det bara Bobby Brown jag kände till vid det tillfället. Så då... Yes, då har vi 3 låtar, då kör vi dem. Så, att, så började det liksom. Men Frank Zappa, ni fick träffa honom också? Precis, vi hade ett band. Vi spelade ju massa olika musik direkt vi började spela. Och Zappa var ju en favorit tidigt. Och vi fick träffa honom när han kom till Stockholm sista gången 88. Han bjöd upp oss att spela med honom. Och Mats började lyssna på Frank när han var 7 år. Och all den här informationen fick Frank via turnéledaren. Mm. Och vi hade ett band som bara spelade Zappas låtar också på den tiden, så att det fanns en koppling minst sagt till Frank. Och när ni träffar, kan du inte be Mats att berätta om mötet, för Frank ville ju någonting med Mats. Precis. Mats, hur var det när Frank tyckte du skulle nypa på hans näsa? Ja, alltså now when you've been listening to my music for such a long time, aren't you interested in what I look like? Och så tog han min högra hand över hans ansikte, så the eyebrows, whatever, the mustache, don't forget the famous nose. Så tog han hans. Ja, det var fantastiskt. Jag, helt otroligt. Jag satt liksom och tittade på det här och det var en som, ni får försöka se framför hur Frank Zappa lutar sig tillbaka i en soffa och sluter sina ögon och så se Mats fingertoppar gå igenom ansiktet sådär. Så det var en otrolig stund faktiskt. Vad har det betytt för er då, det mötet? Ja, men han var ju en idol för oss tidigt, så att det var ju bara en sån grej till att börja med. Ett enormt att få träffa honom, vår största gud. Sådär. Och sen bjöd han över oss vid 2 tillfällen projekt i USA. Då, liksom. Och hade han inte varit sjuk och avlidit i cancer hade vi högst troligen var det med på fullt ut. Liksom. Nu gjorde vi ändå några grejer och fick till och med Grammys i USA under hans regi med hans musiker. Fast han skötte allting som en maffiaboss som sköter allting hemifrån. För han var ju hemma och var sjuk så han kunde inte vara med. Men han skötte allt på distans. Liksom. Mm. En fantastisk person och musiker. Och där musiken ligger mellan genre, om man nu måste hålla på med genre, så är det ju på något sätt mer, det är lite för mycket jazz för rockmusiker och det är för mycket rock för jazzmusiker. Där någonstans botaniserar ni, eller hur vill du beskriva det? Ja, för mig är sällan någonting för mycket av någonting. Det är bara en smaksak, men folk brukar tycka att det finns såna situationer där det blir för jazzigt för rock och vice versa. Då. Men det är väl en slags blandning av jazz och rock bara och ganska ofta instrumentalt. Så att vi kallar det Mats och Morgan musik bara. Jag vet inte vad vi ska kalla det. Det har ni gjort i 40 år och det kommer att uppmärksammas och firas. Ni blir på Färsing om inte annat. Ja, precis. Vi har
tryckt ihop en box med 6 CD-skivor och massa roliga booklets och grejer. Och vi kör 3 dagar i rad nu på Farsing, torsdag, fredag, lördag. Nu? Alltså idag? Ja, idag. Ah, okej. Okay. Kul. Vad är det som gör att ni funkar så bra ihop då? För det är ju vissa svårigheter förstås också. Ja, så när jag var 14 och Mats var 10 så fanns det ju ingen överhuvudtaget som lyssnade på den musik som vi gjorde. Så att på så sätt var det ju en lyckträff bara det. Mm. Att komma hem till någon, vi kan bläddra i varandras skivsamlingar och hitta musik av Frank Zappa och Captain Beefheart och King Crimson och Miles Davis och Mahavishnu, Gino Vanelli, Steely Dan. Kompisarna hade Noise Factory och Magnum Bonum. Och liksom, så att ingen var intresserad av det vi var intresserade av, så att det klickade ju direkt. Så vi spelar egentligen, har spelat sen dess egentligen. Mm. Inte varje dag, men ändå. Vilken tur att ja, ni hittar verkligen. Varandra. Och vi skulle vilja att ni avslutade vårt program ja. Med att spela lite. Vad kul. Innan Malou efter 10. Vad får vi höra då?